2007. Jag står här med en fantastisk artist, Pamela. Hon ska nu sjunga. Vad gav vi dig för tips innan? Att ta i till Costa Rica. Du ska ta i så det låter ända till Costa Rica. Ja. Let's go, kör du. Dags för Pamela med Let the Music Play. Pamela med Let the Music Play. Vad säger ni om det här nu, juryn? Jag säger så här. Om vi får behålla Pamela har vi hittat 2000-talets Anita Baker and Sade. Oh, yes! Got them. Hoppas. Jag har läst tidningen idag. Det står en massa hemskheter hemma i Costa Rica. Och du fick flyga hit och liksom gå rätt upp på scenen. Jag förstår att det var svårt att komma in i det här. Det var tufft att ladda om. Jetlag och sådana grejer. Men jag måste säga att nu börjar det hända grejer. Jag vill definitivt se med henne. Jag hoppas att alla röstar på dig då. Åh, Pamela, vilka härliga ord! Va? Vad schyssta de var! Ja. Gulliga! Ja, ja. Är du glad? Ja. Gud, vad bra! Hoppas ni där hemma, tack så mycket! Tack. Hoppas ni där hemma också är glada och vill rösta